Att bygga en flotte, lämna sina vardagsbekymmer och flyta iväg ner längs floden. Jag vet inte om det är Huckleberry Finn, Thor Heyerdahl eller barndomens flottar som har närt drömmen. Men visst ligger det något av ett magiskt skimmer över tanken. Och nu skulle jag äntligen få chansen. Trampar du lite närmare där och får lite bättre kanske. 4 dagar skulle vi tillbringa på vår timmerflotte på den mäktiga Klarälven. Värmlands ringlande pulsåder. Men först skulle flotten byggas. Se till att vi kommer ganska långt hit. Ett piratskepp. Ja, då är vi på rull eller på säga på glid. Klockan 10:06 ungefär kommer jag igång iväg. Började glida ner för älven från Branäs. Hur många timmar tog det då? 9. Jag tog sin beskärda. Jag ner för älven i en båt som heter älven. Jag undrar vilka... Kan du hjälpa mig i köket lite? Absolut. Jag skulle behöva halva den där med vatten. Absolut, det kan Astrid fixa. Tappa den inte. Nej, det kommer inte. Tack. Det är lite charmigt. Bra kök. Välkomna till Jens kök, Jens on the river. Idag ska vi laga potatis och teriyaki-marinerat kött till de vuxna. Lite pizza till de ungdomarna. Vi har med sånt här pizzakit. Ska jag försöka göra lite inbakat. Vad är det? Steka här på stekpannan. Försök att inte dra ut den så mycket som... Åker vi ens fram just nu? Jag kan ta den här. Vänta, vart tror du? Liksom jag får det hur vi kikar. Den var god. Men Flottpizza. Ja, jag brände den lite. men den funkar att äta liksom. Det är en 4 4-5. Det är bra. Den är yaki-marinerad biff. Ja. Varmt där i solen. Fast klockan är snart 7:30. Lite yta här på köttet. Jag tror att man ska laga mat och så blir det spänning också till förrätt. Jag tror vi glider förbi där, va? Woho! Famous last word. Jo, nej men vi passerar precis här. Här inne var det. Grejen är att de här väger ju som en bil så att går man på är det inget bra. Det är lite ovant så att man har så pass begränsad manöverförmåga. Men ja. Brakvatten. Det kan man ju ligga och äta i. Jättegott. Perfekt med bakfrån. Sitter vi här och snurrar runt. Men vi har ryggbiff i alla fall. Det kan bli så att man katapultar ut också. Varför man? Det gör inget fel, det låter vara jättekul. Den är fin kväll. Ja, nu ut och leta tältplats. Så drog iväg kanadensaren som man får göra. Man åker lite före. Så spanar man. Det börjar bli ganska sent här, men det är bra att det är djupt. Okej. Just det. Hej, det har gått bra.
Bra jobbat, Annie. Tack. Detsamma. If I had a boat, I would sail out, take every brother and sister of mine. We'd roll in the sunshine and sleep when it's dark, hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black, 'cause it's black, it's all black. Ja, kaffe, ökor, bröd, ägg. Blad. Bra grejer. Nu åker vi bort. Baklänges. Nu tycker jag vi är lite nära stranden här. Ska jag få den där pinnen? Så. Ja, det får kanske vara med lite bättre. Ja, man måste alltid ha en kapten, har vi lärt oss, som håller utkik efter hinder. Och det hinder kan vara bland annat sandbankar, större stenar och träd som hänger ner. Nu fick vi en nära trädupplevelse här, men vi gled ut. Så att, ja. Jag borde att äta frukost. Det här mynnar någonting, tror jag. Ja, det var lite källor. Jag har sett dem på kartan, men jag har inte... Här kommer åmynningen som vi har väntat på. Fem! En å. Overrated. Overrated. Va? Det var ju jättehäftigt. Kolla grönvitt klotter. Än så länge tycker jag att det här är jättemysigt. Och vi kan bara så här glida fram runt dagarna. För liksom, det är mycket lättare än att typ gå eller typ, även fast jag gillar att göra det jättemycket uppe i bergen, så tycker jag typ det här är också väldigt mysigt på sitt egna sätt. Vad ser du, Astrid? Ser du korna? Ja, de är coola. Kolla, det är en ljus där som är mörk. Då är den typ mörk. Det ser ut som att den är svart, fast jag tror att den är svartbrun. Jag tror att den är badporten, man sitter på badporten. Det finns angusburgare också. Gott? Riktigt bra burgare. Härligt. Ja, burgarna smakar bäst på klaröllen. Det brukar jag alltid säga. Ja, det får man faktiskt. Är det bäst? Ja. Chockerande gott. Angusburgare. Ja, vi flyter på i stilla gång gemak ner för älven. Man rör sig
vid normalt vattenflöde ungefär 2 kilometer i timmen. Vi ska totalt åka 50 kilometer. Så vi har åkt totalt 21 kilometer från Branäs har vi flytit på. Ja, det går en väg här runt och det är en del hus på kartan. Det ser man att det är många som bor längs Klarälven. Givet det så känns det oväntat oexploaterat nere här längs älven. Det är i regel skogsklätt. Det är lite vildmarkskänsla. Även om det är en del motorljud. Nej, men det är väldigt harmoniskt att flytta fram här. Och det är liksom lite tempoväxling. När man följer flodfårans gång så får man vara beredd på att det kan komma. Det var nedhängande träd, stenar, sandbankar. Så man måste vara lite observant och vara med och paddla lite ibland och putta lite ibland med den här stören som man har fått med sig. För att hålla en bra linje. Det är viktigt med linjen. Man har ju begränsade möjligheter med att styra. Och man har begränsade möjligheter att ta sig loss. Jag har beskrivit lite drakoniskt hur man kan bli tvungen att göra om man går på en sandbank eller en sten riktigt hårt. Man kan tvungen liksom att knyta isär flotten och grejer. Och det är rätt mäckigt alltså. Så att det ska vi undvika. Utan istället ska vi ha koll. Och se till att vi flyter. Just nu flyter vi väldigt fint här. Just nu är det väldigt liksom mitt i skön flow. Inget att vara rädd för. Det vakar också. Man kan köpa fiskekort om man vill fiska lite. Vi har faktiskt med ett fiskespö. Ska se om vi ska gå lite på. Jag har inga fiskekort man kan köpa i mobil. Gädda, abborre. Gädda, just det fanns. Men det är harr också. Det är den liksom fina matfisk som man har hyfsat chans på tydligen. Grayling. Endast svensk grillkorv har som Strindberg sa. Ska se, jag sitter här i eldens sken. Det ropas från tältet här på lite kvällsnack så plockar vi fram nödköket här. Eller olja. Rejält med olja i kastrullen. Och sen häller vi såna här majskorn. Jag tror det var vi i vår familj som kom på det faktiskt. Oj. Kolla, en kastrull full. Med popcorn. Gärna. Så jag torkar dem. Fantastiskt. Som du smakade förut. Ja. Hallå? Det är någon monster! Var det någon som hade beställt popcorn? Jag har beställt det. Jag har beställt det speciellt. Kan du öppna? Absolut. Har den inte, utan har den sådär. Jag tror inte att det ska smälta, men har inte någonting emot. Mamma sa att det smakade som popcorn smakade förr i tiden på bio. Tack. Ha det så mysigt. Ses sen.
Nej, inte godnatt. Det är väldigt trevligt att vi Nej, pappa. Är du med nu, ta Astrid? Här var det strömt. Jag vill bara komma lite mer. Ja, jag måste följa av mig lite till också. Ja, här står man jättebra. Här kan jag stå. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place. Ja, skepp ohoj flotta vänner. Nu timmarna flyter på här ute på älven. Vi har haft soligt och fint här, lagat kebab och förstärkt frukost har haft och så. And the truth may come as a surprise. That with you I feel alive. You'll be the last one I think about. Men nu är det lite molnigare. Även om det flyter på ganska bra här så det var väl några stänk i prognosen så att det kanske till och med kommer något här. Men 36 kilometer har vi tagit oss från Branäs så att nu molnen hopar sig lite grann. Så att det är... Bra Stig? Ja då. Här, jag står och kollar. Mamma står och kollar. Har vi en bra linje? Vad sa du? Har vi en bra linje? Ja, det ser ut som det. Ja. håller helt med. Det är flytigt. Skål! Definitivt inte jordgubbssalt. Nej, definitivt inte. Mellan stränderna. Det här är livet du gumman. Ja, du ja. Det blir det nu. Huset såg lite läckert ut. Vi har hittat en jättefin grillplats. Tältplats. Problemet var att det var lite grunt där. Man ska inte lägga, det ska vara minst en halv meter djupt när flotten ligger. Så har jag släpat flotten tillbaka längs stranden. Problemet nu är att det är inget vidare ställe att få i landgrejer. Har ni? Hur har ni? Bra. Ja. Aha, men givet hur svårt det är med bra lägerplatser så var det här ett lyckkast tycker jag. Jag kan fixa tältet. Ja. Jag vet inte.
Ja, vi fattar. Vi får igång glöden här. Vi har massa sked. Får vi lite kvällsmat här på Älvstranden. Jag hade ju jättetur igen. Vi hittade en superfin lägerplats. Och det är som sagt inte helt enkelt att hitta lägerplatser här, men det här var en superfin plats. Lite öppna ytor. Här fanns det en färdigställd eldplats och bra ytor för tältet. Annars kan det vara lite snårigt och sådär. Det var lite kärvt att komma i land. Och framförallt att hitta en plats där vi kunde lägga flotten där det var tillräckligt djupt. Man ska inte lägga dem när det är mindre än en halv meter. För då om vattenflödet ändrat så kan man finna sig själv med ha en flotte som står på grund. Ja, precis. Och då väger den som en bil, så att det kan vara väldigt, väldigt problematiskt att få loss den. Vi drog flotten några 100 meter uppströms då. Några 100 meter? Ja, det tror jag nästan det var. 100 meter? Ja, det var en ganska rejäl bit. Vad tror du? Nej. Ja, det var kärvt i alla fall, men vi klarade det. Och sen fick vi släppa upp grejerna. Men nu sitter vi här runt en lägereld, tältet är uppe och Helena har bakat amerikanska pannkakor. Livet leker. Och imorgon defilerar vi i mål. Defilerar vi i mål? Ner till Björknäs. Helt till Björknäs. Ja, det hette det Björknäs, mamma? Kanske. Ja. Vi kanske defilerar till Björknäs. Vi har kanske 6-7 kilometer kvar. Ungefär. Så, vad sa du? Ungefär typ drygt 3 timmar. 3 timmar, 3-4 timmar. Ja, något sånt. Och sen ska man Inte då 4 i alla fall. plocka isär sin flotte och skicka in timret i någon form av uppsamling. Så körs det upp igen till någon av byggplatserna. Circle of Life. If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost and derailed? God morgon. Sista morgonen på Älvrinken. Vi har en 6-7 kilometer kvar ner till där vi ska demontera flotten. Det har varit en riktigt regnig natt. Det har smattrat på taket, men nu lyckas vi pricka in här vid 9-snåret och slutade regna, och då ser vi vår chans. Då omgrupperar vi till flotten. Vi har enkläder och grejer naturligtvis, men det är alltid skönt att kunna packa ihop sig när det inte regnar för mycket. Just nu skiner faktiskt solen lite. Fint här. Kommer de välartade barnen också. Trevligt. Ja, sista rycket för barnen. Yes. Så, då var vi ihopplockade. Ska jag bara gå bort och titta så att flotten och kanoten ligger kvar. De är inte långt borta, men tyvärr tvingades vi ju lägga dem på en plats som var lite svårtillgänglig, svår att gå i land ifrån. Så, här inne i skogen. Oj, det blir lätt. Sen det ligger någon kanot och flotte här nere. Jag ser ett snöre i alla fall. Där ser jag något rött också. Det borde vara... här är kanoten. Jo då, den ligger kvar. Här ligger flotten, här ligger kanoten. Vi ska packa här och när vi ska... Ja, vi löser det.
Så, vi är på glid igen. Den här gången är det Helena som kommer i kanoten här och ansluter. Ska vi göra fast henne? Är mamma ett rep eller ska vi knyta? There's dinner in the yard, out behind the cars. Tonight we're gonna do something different. I will make the things that I know how to make. You will make something more delicious. A sweet potato pie, no flimsy paper plate. Baby, I don't think it gets much better. There isn't much to keep. We lay down and fall asleep till the morning comes around to find love. I still keep with me these little memories. The ones that stick around are the most bittersweet. I know it's getting late. Ja, en och en halv timme kvar då till Björknäs, Björkebo. Björk någonting. Då kommer det lite regn. Då är det tur att man har ett tält. Så då man passade inte riktigt. Är det bra i tältet i regnet? Ja, vi har bästa ställningen! Vi pratar om Tor. Nej, inte om mig! Nej, inte om Tor. Om Tor. Det är skönt då. Nu regnar det ute så att nu kan ni njuta lite extra av att vara inne i. Ja, jag kände lite det. Det här var ju en mysterium. Faller jag för här med repet så hoppar jag på stranden så jag är fast och sen så försöker jag fick parkera in dem på rätt ställe. Välkomna till Björkenäs eller? Björkebo. Vi klarar det! Bra jobbat hörni! Sådär då. På den 4:e dagen gick vi land här i Björkebo tror jag att det heter. När vi slutar vår 4-dagars tur. Härliga dagar. Vi gick på grund en gång. Jag höll på att ramla i vattnet en gång nu på morgonen. Men annars har vi klarat oss riktigt bra utan några större missöden. Nu ska vi ta isär flotten. Sen så står våran bil alldeles här uppe som vi lämnade på vägen och skjutsade upp oss till byggplatsen. Det är en riktigt härlig tur här. Äventyr och strapatsrik. Kanske inte för vem som helst. Man får vara beredd att hugga i lite och att man får lite rivsår på benen och något blåmärke sådär. Lite trött i armar och sådär. Men å andra sidan känns det att man uträttar något tillsammans verkligen. Man får mycket tid tillsammans och man får aldrig faktiskt en tråkig stund. Så att, ja, riktigt kul och trevligt äventyr. Kul att ni vill hänga med. Ha det bra. Hej! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life.
darling. We could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now.